känna dig igen. Som klåda i öronen, då tar jag hellre tystnaden än en fikt för skönad fras. Det är ett uttryck som hänger löst, som jag tolkar så oseriöst. Det är så tomt och innehållslöst och lika genomskinligt som glas. Jag frågar om du kommer och ser. Jag undrar om du tittar förbi. Jag undrar om du vill höra mer. Jag ber dig säga precis vad du tycker. Jag ber dig om ett uppriktigt svar. Om du är någon som verkligen bryr dig, ge mig en sanning om det finns någon sanning kvar. Kanske är lika med nej.